Nu har vi kommit fram till ett litet specialpris. Det är nämligen så att vi ska känna giva vem som har vunnit Åby Damklubbs armband. Det här vackra armbandet som år efter år har plockat fram två benta profiler ur publiken. Och de har blivit hyllade för deras gärningar både på och utanför banan. Motiveringen till 2020 års pristagare lyder: Åby Damklubbs armband går i år till Ina Au för stor hängivenhet inom både monté och trav. Det har varit fina resultat under 2020, men drygt 1,3 miljoner i inkörda och inridna pengar. Vi vill med detta pris uppmuntra till fortsatt utveckling inom sporten. Stort grattis till detta säger vi till Ina Au. Tack så mycket. Hur låter det när man hör de här orden? Jag blev lite chockad nu när du ringer faktiskt, att jag hade ingen tanke på det, att det är jätteroligt. Om vi kollar i backspegeln på ditt 2020, du rider och kör in, du ökar nästan med en halv miljon, vinner 19 lopp på 124 starter, beskriv ditt år. Jo, men jag är nöjd att det är klart att man kan se det på lite olika sätt. Att det är förlorat många lopp också, men jag har vunnit några lopp också. Att det är roligt att man har fått chansen att rida så fina hästar. Jag är helt nöjd med resultaten. Hur har det varit att tävla under 2020 utan publik för er ryttare? Och du har ridit under stora helger där det vanligtvis är fullt med folk, och du har varit lite mindre folk, minst sagt. Ja, precis. Det är klart att man saknar publiken nu. Det gör man, att det är lite, man gör ju ingen segerdefilering längre heller. Att det blir att man rider ut tillsammans med de andra. Att det är klart att den känslan har ju försvunnit lite. Att jag hoppas verkligen att det kommer tillbaka, och det var ganska påtagligt där när det var storchampionatshelg förra året och jag fick äran att vinna med Galactica. Där saknade man verkligen den stora publiken som är runt hela banan normalt sett. Att det saknar man verkligen. Är just ritten med Galactica ett av de starkaste minnena från 2020? Ja, det var absolut en av de enklaste segrarna i alla fall. Att jag hade alla krafter kvar och mål, att det var häftig känsla. Men det är svårt att välja vilken som är den man minns mest. Men det är absolut en av dem. Du är ju rutinerad nu och har varit med i flera år och gjort det fantastiskt bra i många år också. Hur ser du på utvecklingen inom montésporten? Nu känns det ju som att konkurrensen blir där uppe i toppen blir nästan hårdare och hårdare. Och ryttarna och ryttarinnorna blir ännu bättre än vad de var tidigare. Hur ser du på det? Jo, men det är roligt absolut som du säger att sporten utvecklas hela tiden. Att det är väl lite små regeländringar som man fortfarande kanske önskar att man skulle kunna ändra på. Så att det blir lite likvärdigt från bana till bana. Men det är ju väldigt stor utveckling om man kollar över 10 år, att det är väldigt stor skillnad då. Skulle du själv säga att du tillhör topp 5 i Sverige som ryttare? Ja, det är lite svårt att säga så. Det beror mycket på vilka hästar man får rida. Att resultaten är lite ut efter det såklart. Men jag tycker väl att de dagar jag gör bra jobb, att absolut tillhör de bästa, det tycker jag. Och sakta men säkert så har du också etablerat dig och utvecklat dina färdigheter inom sulken. Hur roligt är det att köra lopp emellanåt och liksom och bryta av lite mot montén? Jo, men det är kul, och faktiskt 2020 så körde jag fler lopp än vad jag red, och det hade jag ingen koll på själv, men det kollade jag nu efteråt att det säger ju ganska mycket om att det har blivit mer. Ser du dig själv då som en ryttare eller en kusk då? Nej, jag ser mig fortfarande kanske mer som en ryttare, att ibland kanske det till och med ser ut som jag rider när jag kör. Men nej, jag tycker det är kul att göra lite både och framförallt när man åker, att man åker fler än bara en häst, så det gör ju också lite skillnad. 2021, det kanske blir ett bättre år rent publikt i alla fall, men det är också ett år som kan vara ett vägskäl lite för dig. Din pappa Mikko som jobbar hos, tränar på Baltorp, den träningsanläggningen försvinner i september. Och hur ser du på din egen utveckling och dina drömmar och visioner inom sporten?
Ja, det är som du säger att detta året kommer ju ge många svar att just nu vet vi inte riktigt vart vi ska ta vägen härifrån efter Valltorp. Att det, vi vet ingenting helt enkelt vad som ska hända. Att det kommer ju också lösa en hel del för mig att vart jag tar vägen. Har du ridit din drömhäst inom montén nu? Nej, inte än tror jag. Det är ju framtiden kanske kommer. Och vilket lopp vill du helst vinna? Du har ju vunnit en del av de tyngre loppen inom montén i Sverige ändå får man ju säga. Ja, precis. Att det är klart att man har drömmar och än så hoppas jag ju inte att jag har ridit mitt sista lopp i Frankrike. Att nu var det ett tag sedan jag red där. Men hoppas att det blir lite fler framöver och kanske till sommaren. Att det hade ju varit en dröm såklart att komma tillbaka dit någon gång. Och hur ser du fram emot det armbandet då? Kommer du ha det på höger eller vänster hand? Det spelar ingen roll för just nu har jag ingenting på armarna så det kommer sitta fint. Härligt, härligt. Stort grattis till Åby Damklubbs pris, Ina, och stort lycka till 2021. Tack så mycket. Tack.